fin öring. Fy fan vad roligt. Oj, oj, oj. Jättefin öring. Shit alltså. Ja. Vilken kondition. Jävlar. Två kilo bred som är jävla. Inte lite över. Inte lätt. Klass 5 är inte det starkaste man har. Se på det här. Jävla spöpare. Titan. Fan, stor är den här.
Kom igen. Oh. Jävlar, inte in i vassen. Oj, den är också så otrolig fin. Kolla den öringen. Det är fan 2 kilo eller något. Inte 2 kilo, men sjukt vilken öring. Eller? Ja, den är fan 1,5. Kan det vara 1,5 kanske? Jävligt fin. Underhållning. Ja. Jag minns danare. Det är nog en... Gör det om du vill, men det är nog en stund bort. Var det inte en lax? Jag tror det är en öring. Fan vad fin den var. Jävlar. Ja, den var med. Ja, någonstans där. Jäkla roligt. Oh, den är fin. Ja. Den satt sig bra, känns det. Aj, jävlar vad roligt. Precis kommit upp, tror jag. Ja. Nej, nej, inte håll på. De ska alltid in här jävla vassen. Snälla. Jag såg ut först. Ja, när de väl... Oh, den är jättefin. Ja, du kan prova att ta den om du... Ja, jag har vågat. Det kanske jag släpper i det. Jag ska hålla den i ytan. Grym, tack. Jäklar. Nej, den var stor alltså. Jävligt tjock. Ja. Shit, ja, tack för hjälpen. Ja, det var så lite så. Får se. Jädrar. Ja. Ja, jävlar vad fin den var. Ja, den var riktigt fin. Nummer 4. Det är jävla. Oh.
vakare längre ner också. Fy fan. Oh, det stann. I helvete. Åh, oh, vilka fina öringar jag har. Fuck alltså. Nej. Åh, oh, skit. Stark så in i helvete. Stark. Jävla virvla. Och den är stor som fan. Hur stor det är jag inte.
krafter. Inte så jävla stor. Fruktansvärt stark. Oh, där var det en tjej. Jävlar. 1,5 kilo kanske.